Det produceras glädjande många fantasyböcker i Fantasy-Sverige idag och vi på Fantasy-kanalen är väldigt glada av att få vara med på det här och läsa och recensera och vara en del i den scenen. I det här avsnittet pratar vi lite om de böcker vi inte har hunnit recensera under förra året. Vill du kanske vara med och engagera dig i Fantasykanalen? Vi behöver helt enkelt lite mer hjälp, lite fler huvuden och händer som är med och engagerar sig. Framförallt så letar vi efter klippare. Du behöver inte ha jättemycket förkunskap om klippning eller så, men datavana är bra. Är du intresserad av det så kontakta oss. Är du intresserad av att hjälpa till på något annat sätt är det också varmt välkommet. Vi har ett kontaktformulär på vår hemsida fantasykanalen.se som du kan fylla i eller så kan du skicka ett DM på Instagram så kommer vi att kontakta dig via den kanalen. Hjälp jättegärna till, vi vill ha med dig. Som ni som tittat på kanalen ett tag vet så har vi tyvärr inte möjlighet att ta upp alla böcker vi får in för recension. De är helt enkelt för många. Och de som vi inte kan göra hela avsnitt om vill vi i alla fall visa upp så att ni som tittar på kanalen inte råkar missa dem. Det är det jag vill göra alldeles nu. Visa upp tre böcker som vi tyvärr inte kommer hinna recensera men som nog är väl värda en titt. Och den första är Stjärnvalvets folk, sagas bok av Kukka Maria Valtola Sjöberg. Äventyr och romantik i en fantasyvärld, en god kvinna och en ond mans öden är sammanflätade och problem behöver lösas och ondska bekämpas. Och är karn verkligen så ond som han verkar? Sedan har vi K5 av Veronica Kronholm. Här är vi i framtiden där Prisma arbetar som guide och leder turister på tidsresor till år 1860 men förälskar sig i en man från den tiden vilket leder till stora problem. Och till sist Nona av Tobias Robinson. Komisk urban fantasy där huvudpersonen Simon får den magiska förmågan att övertyga vem som helst om vad som helst och ger sig ut för att skapa världsfred. Hur ska det gå? Det får man veta om man läser boken och vi tycker förstås att ni ska läsa samtliga dessa böcker. Ja, det var alltså lite kort om några böcker som vi helt enkelt inte hunnit recensera under förra året. Tack för att du har tittat på det. Dela gärna med dig av det här klippet till någon som behöver lite boktips av lite nya fräscha svenska böcker. Glöm inte att följa oss på Instagram, där heter vi Fantasykanalen, och prenumerera här på YouTube så får du en notis nästa gång som en fullängdsrecension kommer ut, om du dessutom klickar på den där lilla klocksymbolen. Då hoppas jag att vi ses nästa gång.